Med Pernilla och Börje i huvudrollerna och runt omkring bara fina skådespelare. Jag är för evigt din. Så sa du då. Se där. 2 gånger har jag talat väl. Den första vann jag mig en kunglig make för hela livet. Den andra gången fick jag en vän. Ja, för en liten tid. August Strindberg, varför har han följt dig genom åren? Nu får du försöka en gång säga Då säger vi det, du säger rätt. Och August. säger så här, August säger det. Ja, varsågod. Hon får börja en gång till. Okej. Stilla, varsågod, börja. August Strindberg, varför